Ja, Joakim Soppi väntar ett derby och det sätter mot serieledarna. Hur ser du fram emot den matchen? Ja, det är klart vi gör det. Men inte mer än alla andra matcher. Vi är i behov av poäng och för oss är det bara att göra en bra matchplan. Gå dit och försöka göra det bästa av det möjliga och vinna matcher. Men vi har snackat så mycket om det innan också, så att det är bättre att kan få snacka mindre och göra jobbet där ute och plocka poängen istället. HIF har ändrat en del, så du har väl gått igenom det nya HIF nu med killarna? Ja men de har ett bra lag såklart ju, med alla de där spelarna som de har tagit in. Ju, så att, men vi vet att vi har ett bra gäng också här, så att vi ska dit för att plocka 3 poäng, så får vi se hur långt vi räcker. Hur ser det ut i truppen? Skador och annat? Nej, men jag tycker det ser ganska bra ut. Vi har Eddie kommer att testa idag och köra för fullt. Viktor kommer och jogga. Han skulle kunna kanske köra också, men får vänta en dag till imorgon. Imorgon går han och tränar med boll. Resten tycker jag det är helt okej. Okay. Förutom såklart att vi har Dennis och Granit som är borta. Mm. Och så kommer ju Filip in. Och Filip kommer in, Tkach kommer in i truppen. Sadat kommer in, Eddie förhoppningsvis också. Så att alla de som har varit utanför på grund av skador eller kort, så de kommer att vara med i truppen. HIF leder ju klart mot Örgryte och håller på att tappa poäng där. Vad säger de om deras sista? Det är en historia, så där ju, det varje match har sitt eget liv ju, så att det blir kanske ett helt annat match här ju, så att visst, de har haft marginalerna med sig och de har tagit de poängen de behöver ju, så att många gånger har de haft också kanske stolpe in istället för stolpe ut, som vi har haft stolpe ut hela tiden ju. Så att det är små marginaler, man måste ha lite tur också, så att kan man säga att lag som just nu ligger på kvalplats ska ju normalt inte ha en bra plusmålskillnad. Nej, men det är ett bevis på att vi har gjort rätt många mål och vi har skapat massa med chanser match efter match. Det gäller bara att sätta dit dem. Och man ser på andra halvlek statistiken där mot Degerfors, det enda skott de har ju, och de gör mål på den liksom. Det är för dåligt när vi har så pass mycket folk inne i straffområdet och vi borde kunna sortera det bättre, räkna dem bättre, men så är det ibland. Det är bara vi har gått igenom och förhoppningsvis så blir det bättre till nästa match. Okej, lycka till mot HIF. Stort tack.